15 SD-politiker stängts av och 3 utreds efter att Expressen avslöjat sitt näthat på hatsajter. Och nu stoppas Expressen från att bevaka Sverigedemokraternas valvaka. Expressens akkreditering drogs tillbaka eftermiddags. Det här är ett politiskt ställningstagande som Sverigedemokraterna försöker göra, där man försöker skjuta på själva budbäraren. Men det är alltid så när det avslöjas saker om Sverigedemokraterna. Vi hade ett sådant exempel så sent som i fredags kväll när Dagens Eko avslöjade Jimmy Åkessons spelvanor. Då blev det omedelbart en diskussion på Sverigedemokraterna om hur man hade fått tillgång till de uppgifterna. Och Dagens Ekos ansvarig utgivare var ju tydlig med att det inte hade skett något otillbörligt. Sverigedemokraternas presschef Martin Kinnunen uppger för Expressen att beslutet beror på att Expressen samarbetat med researchgruppen för att ta fram vilka politiker som har stått bakom inläggen på hatsajterna. Partiet har nolltolerans mot extremism. Därför vill vi inte ta in tidningar som samarbetar med extremister så öppet och tydligt. Det är svårt att förena med vår nolltolerans, säger Martin Kinnunen som är presschef för Sverigedemokraterna. Expressen tar idag ställning mot rasism på sin första sida. Redan i natt lyste Expressen upp riksdagen och Rosenbad med budskapet rösta nej till rasismen. Och nu har alltså Sverigedemokraterna valt att dra tillbaka Expressens akkreditering till partiets valvaka ikväll.